Jag har tänkt att vi ska... Eller jag, vi pratar med min kamera. Vi ska göra några slags vloggar av något slag. Och jag har tänkt att prata lite om olika fotograferingar som jag har gjort. Och det skrev jag på bloggen igår att jag ska skriva lite om de här uppdragen eller projekten som jag gjort i skolan innan. Och jag gjorde faktiskt ett väldigt intressant projekt som blev rätt så roligt, som man hade kunnat göra hur stort som helst egentligen. Och det var att fotografera särskrivningar faktiskt, eftersom det är ett sånt störande problem i samhället, anser vissa och vissa inte. Man påverkas lite olika av det. Men vi fick en uppgift av vår fotolärare Johan Lyckaro, och om han ser på detta så ska han vara väldigt stolt. Eller kanske inte, för jag har glömt att lämna tillbaka hans fina mappar som han eftersökte, kommer jag ihåg, men mitt minne är inte så jäkla bra, så jag glömde av det innan studenten, men du får tillbaka dem någon gång. I alla fall, vi fick ett projekt där vi skulle... Vad vi skulle göra? Jo, vi skulle göra ett eget fotoprojekt, tror jag. Man skulle planera ett eget projekt och sen lägga upp en tidsplan för hur långt det skulle ta, och sen genomföra det såklart och redovisa det på ett speciellt sätt. Jag hade lite olika idéer. Jag ville hålla på och klippa och klistra och i Photoshop och allt sånt där, något som jag absolut inte kan. Så jag skippade det, och till slut så blev det helt enkelt särskrivningar av någon konstig anledning. Detta för att jag ville dels ha ett enhetligt projekt samt arbeta i studiomiljö och arrangera uppdraget, alltså med ljussättningar och modeller och sminkning och rekvisita och sånt där. Jag kom fram till två särskrivningar som hade varit väldigt roligt att genomföra, och det var en pajälskare och en morgonrockare. Och det blev ju rätt så roligt, eller ja, det blev bra på bild helt enkelt. Och det här projektet gjorde jag även till ett av mina arbetsprov som jag sökte in med till fotoskolan i Göteborg. Och de verkade gilla det eftersom jag kom vidare till intervju och in på skolan och allt vad det var. Jag ska se om jag kan visa er ett par bilder här, annars så kommer jag få klippa in det i videon sen. För jag har nämligen dem i utskriftsformat. Ja, här kan ni ju se en otroligt lyckad bild jag försökte skriva ut på skolans skrivare. Ja, ni ser ju att den slutade skriva ut där. Det här ska föreställa bryggeriet på Avenyn. Ja, väldigt fint. Men här är den första. Nu kanske jag kommer utanför bild. Jag har ingen aning för min kamera filmar utav sig själv. Den är så jäkla grym, va? Men här har vi då den första. Och den är inte så jäkla bra heller, för den är för stort utskriven. Men det ska stå morgonrockar där nere i det här hörnet. Det är min bästa vän Malin som ställde upp som modell faktiskt. Det är en diptyk. Så det är två bilder jag har satt ihop till en. För jag gillar att arbeta på det sättet också. Man kan kombinera två bilder så att det blir en helhet. Så heter det. Ja. Morgonrockar, så blir det resultatet. Jag har ingen aning om hur det kommer bli i kameran. Men det får vi ju se sen efteråt. Otroligt roligt. Arbetar i svartvitt för att få fram det här dramatiska i rocksammanhanget. Så lite skarpa kontraster och krispighet och ja. Ja, den är jag nöjd med. Sen har vi då pajälskan, och ja, den är också lite, nej, den är rätt så bra utskriven i färger och allting. Försöker att inte röra på den så mycket. Här ser ni. Pajälskare då, jag ingen aning hur det ser ut i bild, men ja. Det är min kompis Frida, som även har modellat för mig innan, och hon ställde jättegärna upp på det här också, och det var sjukt bra för hon blev perfekt för det här uppdraget med ansiktsuttryck och kunna leva sig in i rollen, åldern. Ja.
Så hon skulle bli pajälskare. Och det är rätt så stora kontraster egentligen. En pajälskare och en pajälskare. Ja, ni fattar grejen. Paj är väldigt gott. Men en pajälskare, det är inte bra. Som sagt, jag arbetade med ljussättning här också. Ni ser här ett litet sidoljus och ett ljus som faller från den sidan också. Men som lyser upp hennes ansikte väldigt mycket, som det var det jag ville fokusera på här. Hennes ansiktsuttryck, för det är det som säger hela pajälskar-grejen. Även här arbetar jag med en diptykmetod. Tog en bild och satte ihop den med en annan. Jag hade först planer på att fotografera mina modeller och sen i Photoshop klippa in någonting med pajälskare, morgonrockare. Men jag fick in det bild på ett hyfsat bra sätt tycker jag i alla fall, för att man ska kunna förstå vad det handlar om. Morgonrockar fick jag ju sätta, ja ni ser det är en liten skylt här nere i det hörnet. För att de här två diptykerna inte skulle skilja sig så mycket från varandra. Jag vill ha ett slags enhetligt uttryck i de här två särskrivningarna, även fast det är två olika bilder egentligen. Så då blev det så att jag fick fixa in det i bilden på något sätt, och det blev bara så. Jag arbetar i skolans studio på djur- och bildskolan nere i Varberg. Och ja, vad ska man säga? Ljussatte, testade mig fram. Jag gillar det här med att experimentera fram någonting. Det ska inte vara liksom skrivet i sten, utan någonting kan alltid bli bättre. Och man kan alltid få någonting som man inte visste om från början. Alltså, ni förstår vad jag menar. Lite oklart kanske, men alltså, man ska inte bara gå efter instruktioner hela tiden, utan man ska testa nya grejer själv, och det kan skapa coola effekter som passar just ens egna projekt. För innan jag började på djur- och bildskolan hade jag absolut ingen aning om med det här med ljussättning i studio. Jag visste ju kanske hur det fungerade lite, men annars inte alls någonting. Så jag har verkligen experimenterat, och det är det som är så sjukt roligt med foto, för ingenting kan bli exakt likadant typ, utan det skiljer sig alltid lite, och det är roligt. Det tycker jag är så kul med foto. Sen har jag lite andra bilder här, men jag ska inte spoila dem för er än, även fast ni troligtvis har sett dem på Instagram och alla andra sociala medier som jag bombarderar ibland. Men jag vill ändå, eftersom det är ett litet uppehåll nu, så ska ni få lite inside in my photo life, har jag tänkt. Så det här var det första projektet, särskrivningar. Någonting jag kanske kommer bygga vidare på i framtiden. Det hade varit sjukt roligt att göra som en slags fotobok av särskrivningar. Man fotar typ hundratusentals särskrivningar om man har den tiden i sitt liv, och sätter ihop det till en bok. Bara massa bilder. För att bilderna talar ju för vad de handlar om egentligen. Man behöver ingen bildtext. På tal om fotobok, det finns några exemplar kvar av Guys fotobok 2014. Om några är intresserade, du bara kontakta via Facebook, Twitter, Instagram, bloggen eller ja, hemsidan som hittills ligger nere. Men den kommer strax tillbaka.